har till start. Och där är bilen släppfältet i Algot Scotts minne. Ganska jämn inledning mellan hästar. Tre politiken utvändigt. Fyra I'm the answer. Full körning mellan tre politiken och nummer fyra I'm the answer. Galopp för två Solvato. Nummer två Solvato har gjort bort sig med galopp. Det är fortsatt körning där framme. Grepp i andra spår. Det har nummer fyra I'm the answer. Invändigt svarar tre politiken. Full körning ur den första kurvan. Alltjämt med då galopperar nummer tre politiken. Till ledningen då fyra I'm the answer. Vi har öppnat halvvarvet på 04,0. Vilken öppning här. Vi har i V75:s tredje avdelning med nummer fyra I'm the answer i ledningen. Där bakom några längder till andra hästen Magic Tonight som trea följer rätt. Obi vann. Sedan en bit ner i andra spår. Nummer 7, Ochione Jet har bakom sig 8. Perso Simon som tvåa i andra spår. Näst sist på innen finns 9 Novell Pelle. Sist på innerspår 10 Pershing B. Där bakom ansluter nu också nummer 3 politiken. I ledningen ut på den sista bortre har vi Björn Goop och 4 I'm the answer. Som har följts av nummer 5 Magic Tonight som nu går ut i andra spår. Vi passerar varvet på 09,1. I rygg på ledaren 1 Obi Van. Strax in i slutsvängen, fyra I'm the answer leder med 5 Magic Tonight på utsidan. Grepp för nummer 5 Magic Tonight. Galopp för 7 Ochione Jet. Nummer 5 Magic Tonight har grepp på invändiga 4 I'm the answer. Fram där bakom som tvåa nu nummer 1 Obi Van. Då ringer klockan för Örjan Kihlström och nummer 5 Magic Tonight som har mycket luft ner till tvåan. Ett Obi Van som försöker att komma närmare. Det är 100 meter kvar och det är grepp för nummer 5 Magic Tonight för ett Obi Van mot mål 5 Magic Tonight.